Isabella Lövengrip har hittat kärleken. Det är fastighetsmiljardären Erik Selin som har fått Lövengrip på fall. Erik Selin, som är god för minst 22 miljarder kronor är en av landets rikaste män och återfinns på plats 1008 på Forbes lista över de rikaste i världen. Han var tidigare gift med Jenny Selin men valde under maj i år att ansöka om skilsmässa. Men nu är den nya kärleken entreprenören och bloggaren Isabella Lövengrip. Paret syntes tillsammans under Almedalsveckan i början av juli. Löven la även upp en bild på Instagram där Selin syns snett bakifrån. Men nu har de valt att visa sig öppet tillsammans. De har setts gå hand i hand på gatorna på Franska rivieran i Saint-Tropez. Paret besökte även den exklusiva guldkrogen Jan som ligger ombord på en yacht utanför hamnen. På sin blogg skrev grip om restaurangbesöket där berättar hon att ägarna hämtade upp dem med en tänder i hamnen inne i saint och körde dem sedan till jatten och där väntade en åtta -rätters meny samtidigt som de såg solnedgången. För den breda allmänheten är Erik Selin något av en dålig och på sätt och vis raka motsatsen till Isabella Lövengrip på hennes framtoning. Han beskrivs ofta som lågmäld och med en försynt framtoning.